Okej. Vi är på Iron World Open, Sweden Grand Prix, NPC SWEDEN, Inregg. Fredagen, vad fan är det för datum? 19 april. Och vi sitter här mitt i läktaren. Har riggat upp en fet liten poddstudio här. Ja, det känns nice alltså. Känns riktigt nice. Det är bara pissvarmt här inne dock. Ja, det är varmt. Alltså jag lökar. Du har ändå shorts och t-shirt på dig. Jag har byxor och hoodie. Ja, du gjorde ett smart drag där med shortsen alltså. Jag gjorde ju det alltså. Men så vi tänkte sitta här och snacka lite skit under Inregg. Och vad mer ska vi göra? Vi ska ta in lite atleter, intervjua dem lite. Förhoppningsvis om James kommer så kanske vi får snacka lite skit med honom också. Det hade varit roligt. Men hur mår ni grabbar? Jo, det är bra med mig. Det har varit en hektisk dag. Jag är en atlet som kör. Ja. Så det har varit mycket incheckningar nu idag. För att man inte vill ha den nu över helgen. Tränat, kommit hit. Och så gör man detta nu då. Sen ska man ju pika en atlet sen. Så du är lite trött eller? Ja, men jag är ändå pigg alltså. Jag har druckit en smack idag. Och... Bra, då ska du få en till. Ja, jag känner också direkt att jag måste ha en smack. Ja, ska du ha en smack? Jag kan ta en. Det är ändå tävlingshelg. Ja. Fan, hur fick du din mix sådär? Jag sitter som en jävla groda här alltså. Vänta, lyssna på den här. Vad gjorde du för någonting? Jag vill också ha min mix sådär alltså. Helt nice. Jag vill inte behöva sitta fram så här. Fan, vi har legat i idag ändå alltså. Vi var uppe tidigt. Ja. Kört lastbil. Ja, alltså vi... Riggat monter. Det var ju lite problem där med vår lastbil. Vänta. Nej, men så vi... Rickard hyrde en sån här skåpbil på Circle K. Och så kommer han till kontoret, vi lastar den i typ en timme. Skitmycket saker. Helt proppfull. Ska vi sätta oss i bilen och köra iväg liksom. Tror fan att den inte startar. Ja, men jag är inte jätterutt på att starta Ja, men heller. alltså vad fan. Det är så här, nyckeln vreds inte ens. Nej. Så var det en jävla rattlås. Ja. Nu kommer folk kommer garva åt oss säkert. Det var ett jättesimpelt misstag. Man. Fick ju mega ångest alltså. Jag skulle bara rycka lite i ratten så gick den en gång. Ja, okej, en sån alltså. Ja. Men jag fick ju mega ångest. Jag trodde ju fan att vi skulle behöva packa om hela bilen. Hallå, vi har en atlet som vill komma in här. Okej då. Arjan, ska vi vinka in honom eller? Arjan! Let's go! Kom. Kom och sätt dig. Slå dig ner. Varsågod. Hoppa in ordentligt så att du syns i bild. På med lurarna. Gör det bekväm. Oj, här var det bra ljud alltså. Vilken noise cancelling. Ja, men exakt. Verkligen. Du kan göra så här med micken också om du vill. Ja. Hur mår du då? Jag mår bra nu alltså. Fått lite mat i mig. Gått upp typ 4 kilo på typ sen söndags. Så jag lever igen, jag är full nu. Ska torka ut över dagen. Komma tillbaka imorgon. Satsa på att jag får tävla till söndagen. Ja. Och vi hörde att det var lite problem där. Ja. NPC Worldwide hade satt in mig som norsk när jag har svensk pass och allting. Och som kanske inte alla vet, om man är norsk så får man egentligen inte tävla på Pro Qualifiern i Sverige. Ja. Om du inte hade reggat upp dig för Finland, som inte jag hade gjort, för jag tänkte ju bara köra den här. Jag tänkte precis säga det, att de som så... skulle kört Finland. Exakt, men jag hade inte signat upp mig för den tävlingen. Jag tänkte vi är tillbaka efter lite technical difficulties. Sorry, det var någon som drog ut sladden där. Så vart Min var vi? flickvän Snälla, dra inte ut sladden igen. Så där vi var då om du hade reggat dig för den tävlingen i Finland, den ska inte gå egentligen. Nej. Så om du hade reggat dig, då hade du fått. Yes, exakt. Okej. Så det var det är som var problemet. jättekonstigt alltså. Ja, det är jobbigt alltså. Men det är så konstiga regler, men vad ska man göra liksom? Man får bara... Vi har skickat mejl nu. Mikael Johansson, GASP-chefen. Johan på GASP. Antonija från GASP. Jag har skickat mejl. Vi alla prövar att fixa det. Saad har prövat att fixa det. Så det är många som jobbar på det, för de vet att... det Kanske kan prata också, men de kanske kan prata med huvuddomaren Rich som är här. Ja, alltså de har snackat med allihopa. Så vi prövar verkligen att få det till att gå. Vi satsar på det bästa. Jag fick fan mig puls och kortisolnivåerna gick upp till 100 när jag fick det här telefonsamtalet. Men Jag förstår det.
det blir bara värre om man stressar över det. Jag får bara gjort det för gjort. Komma och tävla imorgon och så satsar vi på att fixa sig. Annars förstör jag hela min look och blir vattnig. Så jag orkar inte stressa med det alltså. Nej, tänk inte på det utan bara Ta det lugnt. slappna av. Det kommer lösa sig och så bara kör på söndag liksom. Tänk att det kommer bli av. Jag har en känsla av att det här är en sån grej som det verkar skit och sen så kommer det ändå bli av. Ja, det kommer lösa sig. Alltså det gänget som kollar upp det här nu, de kommer lösa det. Ja, alltså... Och särskilt om man har några kontakter, för exempel Mikael, alltså, det blir bättre, det blir lättare. Jag menar, Gas har en god relation med både Tyler Mannion och JM Exakt. Dan Solomon, så det borde inte vara några problem alls. Nej, så vi satsar på att det går igenom. Ja. Men hur har Peak Week varit för dig? Hur har det känts? Alltså, Sad vet ju om detta här nu, men jag började ju jobba med Joar under Peak Week. Det är någonting som jag aldrig gjort. Alltså, det var ju... Ja, vi började i Peak Weeken, så vi har inte haft så mycket tid att börja känna varandras kropp och sånt. Och det har varit rätt på pangbom. Allt har varit bra med Sad. Älskar Sad, vi har jobbat tillsammans i 2 år och allting var bara så att det var några små grejer som inte fungerade längre. Jag ville bara pröva annat, för jag märkte under piken att min kropp samarbetade inte som det skulle göra. Och jag var rädd för att jag skulle förstöra hela min look. Men allt som allt, hela preppen har gått helt perfekt fram till det. Men så ville jag inte förstöra något, så jag började snacka lite med Joar. Vi hittade en gameplan och efter de här dagarna bara min kropp har förändrats helt. Så det har gått bra med Joar, det vill säga? Det har gått extremt bra. Jag har fått livet i kroppen har kommit tillbaka. Jag har fått min look tillbaka. Jag trodde att jag skulle se ut som en räka. Jag var rädd för att jag skulle vara borta på scenen. Men nej, det ser bra ut nu. Alltså, jag fyller igen. Jag har gått upp. Jag har fått fullness tillbaka. Nu ska vi torka ut igen till imorgon. Så det blir bra. Vi satsar på att det blir bra. Ja, det kommer bli bra. Det som är bra med Joar är att han är väldigt kunnig med att man måste mata en atlet för att liksom pusha ut huden och göra så att man ser torr och hård ut och samtidigt fylla ut. Det var exakt det, för jag blev nästan rädd. Exakt. Jag blev nästan rädd för hur mycket mat han gav mig, för jag blev så här, holy shit, är inte det här lite overkill liksom? Jag inte så att vi kommer spill over och bli för mycket. Jag bara, vi tar timme, lita på mig, vi tar och kollar upp hela tiden, så ser vi om vi behöver pullback så pull vi back, om vi behöver lägga in mer så lägger vi in mer. Och vi har haft dialog varje timme, skickat check-ins varje timme och gjort allt som vi ska. Och han har satt mig på fan med mer mat nästan när jag åt i off-season. Men min kropp behövde det, för jag gick liksom hypo efter varje måltid, så min kropp brände igenom det. Så... Ja. Jo, men jag kände ju samma sak där i Danmark, att man fick äta så mycket. Och man bara, är mina gluts kvar liksom? Finns det ännu kvar? Han bara, ja för fan. Jag kollade på det i natt, så jag sa, vad fan, har jag förlorat mina gluts? Jag gick så här på toaletten, jag bara, har jag blivit tjock nu? Jag blev så här, men varje morgon när jag vaknar upp så jag tajtade och fylligare. Jag förlorar vattnet över natten. Jag blir så, okej, det här funkar faktiskt. Så han vet vad han håller på med. Det blir ju så när man trycker in mycket kolhydrater också. Då kommer ju vätskan ur också. Exakt. Sub-Q och så vidare. Det är ju intressant. Det finns ju så jävla många olika sätt att pika på liksom. Sjukt. Och alla funkar ju liksom. Men det har jag lärt mig, alltså, man behöver inte göra det så extremt komplicerat. Bara äta upp mot showen. Om du är i form så är du i form. Om du inte är i form så hjälper du inte ändå vad du gör. Nej. Så om du är i form, då kan du fylla upp mer. Och så bara tar det dag för dag, timme för timme. Ser du så är det bara lägga in mer eller dra tillbaka lite. Det är inte värre än det. Så folk börjar bli så rädda för vätskemanipulering och sodiummanipulering. Men om du har gjort någonting hela vägen, bara håll det konsistent när du har gjort liksom. Ja, och som du sa, om man är i form, säg att som när jag pikade, då körde vi bara, sen spillde vi över några dagar ut. Exakt. Och sen var det bara att dra tillbaka. Inte värre än det. Det är inte som man blir fet. Är man fet så är man fet innan. Det är det, för om du inte är i form under peak week, då hjälper det. Det finns ingen magisk formel liksom. Nej. Så är det. Men det fattar ju inte folk. Men hur är känslan att vara tillbaka här och prick ett år senare, va? Nej, fy fan, det är så... Alltså, man är alltid så här lite trött, man vill bli färdig med skiten före. Men så kommer man till själva hit, då kommer man hit. Och bara, fan vad jag ska då blir det så här, damn, nu är det game. Då blir man taggad igen. Liksom. Då och du vet vilket tryck det kommer vara imorgon. Ja. Jag vet, det kommer vara många folk och många supporters och många bra atleter och hela det här liksom... Vi kommer skrika i alla fall. Hela setupen här, alltså, det är så professionellt, det är så kul. Man blir taggad bara att komma in i atmosfären här inne. Så jag tror det blir en riktigt bra helg. Ja, det är mycket folk på scen. Jag ser knappt vilka atleter det är. Det är bara mycket folk överallt. Jag ser bara massa shredded glutes det är den, och alltså. hamstrings. Alltså, men det är många bra i år. De kör ju helt blandade kategorier som går upp. Eller? Ja, det är ingen lista. Det är den som är först i kön. Liksom. Jag var först ut, så det var skönt att bli färdig med det. Alltså.
Vilka har vi på scenen? Är det någon vi känner igen eller? Inte just nu tror jag. Tror inte det va? Det är några utländska tror jag. Nej, det är inte så många kända nu. Nej. Nej, men det blir bra. Det blir Allt kul. löser sig. Är ni taggade eller? Ja, Vi är det taggade. blir Booten ser riktigt bra ut alltså. Vi gjorde ett lyft alltså. Alltså ja. Mycket bättre än förra året. Ja, helt nytt allting. Det blir kul. Kul att se. Det är nice. Mycket stor monter. Jobbig att bygga upp men värt. Mycket stor. Mycket grejer, men det var ändå ganska effektivt att bygga upp. Ja. Riktigt bra. Det är fan bra alltså. Mycket olika rör alltså. Så vad är planen då för helgen? Vad är det ni ska göra ute på montern? Ja, men vi ska väl hänga där under helgen. Vi kommer ha lite ambassadörer och atleter som står. Säljer lite kosttillskott. Säljer lite smack. Bjuda på lite smakprover. Spin the wheel, man kan vinna lite smack. Ja. Vi kommer köra bra priser också på våra produkter. Nice. Kampanjpriser. Hur blev det också? Jag har fått lite frågor angående smack. De nya smakerna. När Ja. kommer de? Vi skulle ha släppt den andra smaken idag. Idag skulle vi släppa Men den. fabriken har varit otroligt sega. Ja. Så det blir typ första veckan i maj istället. Ja, men För fan, vi det är vill ju bara- ändå det är hinna bara göra 10 allt bra dagars content skillnad. och så. Ja, det går ju fint. Men den smaken är värd att vänta på. Det är det som jag ska säga. Det är bra att vänta på någonting bra alltså. Den som väntar på något gott väntar. Exakt. Det värsta är att vi får dricka Ice Blue en vecka till. Men jag gav ut det där till 2 vänner innan. De bara sa fan, det här var det bästa dricken jag smakade. Det jag personligen tycker om med den där är att den inte är så sprängt fylld med kolsyra. Nej, Ja, Det är det jag tycker om med den. För att du kan dricka den där lätt utan att bli light. helt upp. det var som idag. Jag köpte en Pepsi. Ja, När jag stod och byggde förstör min montern. mage alltså. Alltså jag tog en klunk. Jag rapade som ett djur alltså. Men den där är så lätt att dricka. Det är det jag tycker om med den. Man kan halsa. Det är nice. Exakt. Så den var... Helt mässig, Jackpot. alltså bara spiller grejer. Gör inget. Jävla barn. Ja, men det blir bra. Kul att ha det här alltså. Kul att vara här. Nu ser jag några rippade ben där. Är det så? Och glutes. Kolla Jävla glutesen. glutsen där alltså. jävlar. Han där är i form. Samma Rami-lår bakifrån alltså. Ja, verkligen. Vad händer? Vad är grejen med såna höga strumpor egentligen? Stödstrumpor Vad är grejen hjälper med att det? slippa vätska på Ja, det gör det. fotlederna. Ja. Jag har alltid det när jag flyger. Fan vad smart. Det är nice. Faktiskt. Det är rätt skönt. Klämmer åt som fan. Fan med det där alltså. Vänd dig om tack. Och det värsta är att han står inte ens och prövar att hålla dem tajta liksom. Nej, det är avslappnat. Det är bästa känslan när man har... Då vet du att du är i form alltså. Det är nice känslan när man har strided glutes, när man bara står och slappnar av alltså. Ja, det hade ju du också. Det var nice. Jag förstår. Det var nice. Då har man dietat hårt och gjort jobbet alltså. Ja, gud. Jäklar alltså. Vem är det där alltså? Det är ingen jag känner igen i alla fall. Jag tror inte han är svensk. Nej, du ser ju det på... Inte svensk. Inte svensk. Nej. Nej. Han såg trött ut. Spännande alltså. Det blir bra. Fan, vi sitter ju lite dumt till. Det är inte så att vi kan ropa på folk att komma hit riktigt. Nej, det är ju det. Men Om det är någon vi känner igen... Då kan man ropa. Exakt. Hallå! Hallå, kom hit. Vi vill prata med fler. ja, jag tror min klient skrev ju. Ja. Han ska bara svara här nu. Ja, Joar skrev till mig nu att han vill att jag ska komma ta formcheck. Men spring och gör det. Gör det. Det är Jag tror nästan viktigare. måste göra det för en måltid också. Jag ska tävla imorgon. Spring och posera. Men gubbar, lycka till. Vi ses Lycka imorgon. till mannen. Vi hörs och Lycka ses till. imorgon. Hälsa Joar. Arian out. Arena out. Boom. Peace. Peace out. Nej tack, dra snälla inte ut sladden. Fan, det bara slocknade kolsvart. Jag trodde det var strömavbrott eller något. Ja, jag trodde, men sen såg jag att allt annat var Ja. ljus. Jag bara, vad fan är det som händer? 5 minuter in, bra. Ja, nice. Jag trodde det var strömavbrott i hela Ja, jag byggnaden. trodde också det. Så jag Bara, bara, fan, shit. händer? Nu måste vi kasta bordet här och sticka. Vad fan. Ja, det är ju en intressant grej att vi får ju egentligen inte sitta här tydligen. Nej. Det är ju en jävla nödutgång. Så innan vi drog igång där så var det så här, det var 50-50 om vi ens fick köra liksom. Exakt. Men nu fick vi ett villkor att om det händer något och alla måste evakuera, då tar vi hela skiten och slänger bak det bara. Så vi hoppas att det inte händer. För då åker hela bordet. Då åker hela bordet. Nu kommer James. Helt fucking stor går där nere. Vart? Där, röd tröja. Röd Stora tröja. Ja, armar. där. Ja. Skallig. Jävla hård han var, han här med röda trunks. Se om man ser oss. Han kanske skulle komma och sätta sig och snacka lite. Ja, jävlar. Om du får ögonkontakt, vinka hit honom. Ja, jag ska göra det. James, big lad, come here. Ja, han var stor. Vad ska han göra i helgen? Han ska gästposera, hörde jag. Han ska gästposera. Jag hörde att Samir kanske ska gästposera också. Oh, nice. Det blir kul. Han ser ut att vara i ganska bra form också. Ja,
Han retade ju ett tag där och sen så tror jag han har vänt nu, va? Ja, jag vet inte. Han har varit lite hemlighetsfull typ. Ja, jo. Fan, den där killen alltså var ju svinhård. Jag vet inte om han syns i kameran nu. Han har gått lite till sidan, men han är hård. Ja, han såg riktigt bra ut. Mycket, mycket bra alltså. Vem är det mer? Där kommer, vad heter han? Nej, det var ska han tävla också? Han i gröna byxor? Nej, Martin. det tror jag... Jävlar, undrar om han ska det. Nej. Jo, varför går han där annars? Ja, jag tänkte också på det, vad fan. Det är Nej. bara... han han är filmar med honom. sin kompis. Okej. Jaha, okej. Fan vad tråkigt. Det hade Tänkte varit då. kul. Tänkte Det var först, det är kul. väl bara atleter där uppe? Ja, exakt. Men i och för sig, man har inte sett några updates från honom. Nej. Men hade blivit väldigt förvånad. Ja, man har ju sett updates också, men då har han inte... Vart i form? Nej, inte tävlingsform. Nej. Ja, nu kommer den här grabben. Ska vi fråga om han vill komma och sätta sig eller? Ja, gör det. Gå, du är närmast. Hello. Jag kan gå och kolla med honom. Ja. We're doing a podcast. Nu kanske vi får hit den här grabben. Han kommer. Han kommer. Bra. Pratar han engelska? Ja, engelska. Nice. Vart var han ifrån? Jag hittade honom. Han kommer. Han kommer. Han som vi Nice. precis såg på scenen med rippade glutes. Rippade fucking glutes. Han kommer. Då måste vi sadla om till engelska. Ja, men det löser vi. Fuck. Okay. Hello guys. What's up? What's up everybody? What's up, man? Hi, man. Come sit down. Oh, I have our own seat. Yeah, you do. Oh. Just And I almost crushed your whole... it already happened. So you can I put have your a deed headphones and I on. haven't drink all day, so I feel Kör you. efter honom en sväng bara. Feel you. forgive me. There we go. What's Hi up? man. Elliot, nice to meet you. Nice to meet Nice you to meet guys. you. I'm glad to be here. What's your name? Matti. Matti? Yeah, I'm from Finland. Ah, nice. From Finland? Yeah, Yeah. from Finland. Which class do you doing is bodybuilding, right? Yeah, novice light heavyweight and open light heavyweight. Oh, nice. I just got the weigh-in done and I'm so fucking happy. I Yeah, don't know, can I you- swear, but sorry. Yeah. Yeah. You looked very, very hard. Yeah. Yeah, and very, very empty, man. I swear, I have eaten only white fish whole week. Ser man And honom? my weight on Monday was 99.9 Okay. after the last refeed. Yeah. Yeah. And it was 87 on Oh. the scale. Oh. Just Wow. right. Shit. Your weight cap is 87? Yeah. Shit. Damn, that's 12 12 kilos. kilos. Shit. Yeah. In how long time? 5 days. Wow. Respect. Respect. I wanted to make the, make the weight, and Yeah. I know when I fill up, I will look completely Yeah, different. And I have, 400 grams of rice Yeah. raw weight Yeah. waiting for me there. So you're excited. Yeah, for sure. You're competing Saturday and Sunday or both? Or just Sunday? Only Saturday. Only Saturday, I okay. will be competing in Poland in Ah, okay, okay. regionals. I'm in pro qualifier Yeah, in yeah. 4 weeks. Yeah. Okay. So I think you fun can, continues. if you want to. I think they have a registration after tomorrow's show. If you Yeah. want to jump in Sunday's show as well. I'm too novice for that. You This look is really my- good. Yeah, but this is my second show, Okay, And when we have the second show in 4 weeks, Yeah. we Yeah. can't, push everything on the line here. Yeah. So Yeah, this is yeah. kind of. I did my last hard workout yesterday. Yeah. Yeah, I did 2 hours of delts and arms yesterday. Oh shit. Before that, I did, just the usual workouts for Yeah. back and chest, because this is kind of just a normal week. We depleted me, and now we refeed, and tomorrow I'm competing. I hope I get a good placing. Yeah. And of course give everything I can, but the main focus is on the Poland's Yeah. competition for sure. Well, you'll be one of the more shredded guys. Yeah, for sure. We just saw you when you stood on the scale. Yeah. You had like shredded glutes, just relaxed. Yeah. You were Yeah. like, oh, who's that guy? yeah, and when I'm empty, they Yeah. doesn't push against the Yeah, skin. exactly. Yeah, so when you fill up, it's gonna be crazy. Boys. The whole night will be eating. Yeah. Eating and posing. That's Yeah. perfect. So what's your plan? What are you going to eat right now? The next meal will be 150 grams of
filet mignon steak. Ooh, fancy. Yeah. My coach said you need to get that one. I was said, yeah, nice. My wallet loves this. Exactly. Yeah, and 400 grams of rice. Yeah, raw nice. weight. Raw weight. Oh, that's a lot of rice. Yeah. Best of luck, man. Thank you. You have a nice podcast over here. That's I good. could thank stay all night. But I need to eat. You need to eat. Yeah, I need to of eat. course. After the show, when you can drink Yeah. and enjoy, take this, Whoa. and you can try it after. It's our new energy drink. Nice. So you have something to look forward to. Thank you. No This is worries. awesome. You guys are so different here in Sweden. Different? Yeah, in Finland. Yeah, I know how it is in Finland. Yeah, Yeah. yeah. Are they Yeah. not nice? No. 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 No, they are not. He just. Why? They're very direct with what they say. And, Yeah. Because I've never been to Finland. Yeah, and the But that's what I've bodybuilding heard. is not really No, I know. respected in Finland. in Well, my it's not opinion. here either, but at this event it is. But Yeah. You know, yeah, that's true. yeah. Well, I was in the gym Yeah. yesterday, Yeah. and a guy asked if I'm teaching martial arts. Oh, okay. And I was like, no. Excuse me. What? Yeah. I don't know why. I guess I look like, a Japanese karate master. Something. Mr. Miyagi. Yeah. I just said to him that I can only lift weights. I can't eat. And eat. Yeah, I can't kick or box or anything. I wish I could. Yeah. Well, but I have shredded glutes. You have shredded Yeah, glutes. This guy don't have. That's more badass. Exactly. Yeah, and if you go to a fight and you show shredded glutes, They'll just run away. Yeah, Exactly. yeah, Yeah, but thanks for coming here. Yeah, thanks for joining. And good luck tomorrow. Good luck Thank tomorrow. you guys. Awesome. This was, We'll be cheering you on. yeah, this was fun and exciting, and my blood sugar is below 3, so Yeah, you should Go eat. eat. You should Go eat. Go eat, man. yeah, my words have been, going away, but yeah, I will be eating now. Perfect. Have a nice day. Have Have a nice evening. night. You too, man. Yeah. You too. Thank you. Good luck tomorrow. Välkommen, kom och sätt dig. Ja. Akta sladden bara där. Nice. Där hör. Kan det vara ganska nära micken. Det bara komma in lite närmare. Tjena mannen. Tjena. Hur känns det? Vägt in? Ja, nu känns det jävligt bra när man fått lite mat då. Jävlar, du åt den jävligt fort. Matlådan. Ja, fan, det var rätt upp och ner. Ja, det är bra. Vad vägde du in på? 107, 107,2. ja, det är perfekt ju. Nu är det bara att ladda upp. Så Hur det- känns allt då? Jag känner mig mycket torrare nu. Det är Ja. ju 4 kilo lättare än vad det var i Sandefjord då, så Oj. Sätt lite bilder, ser stenhård ut. tror det blir bättre nu. Kul att se. Alltså. Ja. Så det ska bli spännande. Ja, bara käka hela kvällen nu och det kommer ju få bli sent för dig nu. Ja, du bara skickar. Jag ska Ja. äta och så ska jag äta med glädje. Ja, exakt. Och sen, du har spraytank klockan 7. Klockan 7, ja. Tänker att man vill ju ta en live check-in också. Mm. För nu ska ni till ert eller? Hotellet. Ja, nu är det väl en timme till Tänen, så stannar väl här till dess. Eller om Ja. man ska dra och käka för, jag vet inte Ja. vad du tänker. Du åt nyss va? Vi kommer kunna äta innan sprayen också. Okej. Samma. Typ. Samma. Ja. Men du körde nu, när var det vi körde? 2 veckor sedan? 2 veckor sedan, ja. Du körde Sandefjord. Samma för. Ja. Hur kändes det? Kändes bra i början. Och Ja. sen så tror jag drev vätskan lite för hårt då, så jag liksom blev flata ut i armar och bröst och Exakt. det blev nästan lite blöt då. Precis. Så jag har mer tro nu på att komma in lite torrare. Ja. Så tror det blir bättre nu. Ja, Kör det du är bra. både lördagen och söndagen? Vad sa du? Kör du lördag och söndag? Lördag och söndag. Kul. Ja. Kul. Vilken klass kör du? Classic fysik. Classic, ja. Så det blir ju C-klassen då. För det är väl ingen D. Nej, jag tror inte det. Nej. Jag tror inte det var någon reggad på den. Nej, jag tror inte tävlingen. det. Så den kommer ju bli stor. Den. Vilken längd Ja. ser jag? Är det från Från 1,80 sa du va? en 80? Så 180,5 och så uppåt tror jag. Så det Ja. blir ju ganska stor skillnad på kortaste till längst liksom. Ja. Så det blir nog en stor klass. Hur lång är du? 189,5. Okej. Ja. Ja, det är rätt stort spann alltså. Ja. Och det är bra, då är du på den längre sidan. Ja.
kommer vara stor i den klassen. Ja. Ja, jag tror det. Det kommer vara. Det är bra. Ja, det blir så när man väger fullt, vilket du kan göra om du vill. Nu blev det 1 kilo mindre bara för att vi höll igen på vätska och mat idag. Ja, vanligtvis har det varit runt 110 kilo liksom. Exakt. Med den tiden här då. Precis, det är ju det att vi har ju hållit koll på vad du väger runt den här tiden. Ja, Och då har det ju varit ungefär 2 kilo mer än morgonvikten. ja. Så vi fick ju hålla tillbaka på mat och vätska då, men nu är det bara att dricka och äta hela kvällen nu. Jag har sett en del utav dem som kommer på söndagen och det är ett jävla nivå alltså. Ja, jag vet. Så, Men jag tror att den här Pro Qualifying kommer ju vara en av de bättre i år. Kommer det vara. det ska bara bli väldigt kul i vart fall. Det blir spännande. Ja, verkligen. Jag har sett dig lite på bilder och sånt, men jag känner nästan inte igen dig längre. Det var bara några kilo. Det är bra. 30 kilo. Ja, fy fan. Ja, men det är bra. Ja, han såg ut som en liten kille för något år sedan alltså. Riktigt liten pojke. Ja. Det var ju en jävla form när du tävlar då. Tack. Och jävla flink på att posera och... Tack så mycket, tack. Nu har du blivit tvär. Det vill jag säga. Förra gången var jag hård men liten. Nu nästa gång ska jag vara lite mindre liten. Men ändå hård. Samma Men hård. du är inte så gammal eller? 21. 21. Framtiden framför dig. Framtiden här. Får se. Ja, men det blir spännande för det. Det blir kul. Kanske vi står på scen tillsammans någon gång. Jag är nog pensionerad för den tiden. Jag är snart 40 år. Jag vet. Hur gammal är du? 39 år. Oh, Du kan ju dra en däckstig axeln. Nej. Vad sa du? Du kan ju dra en däckstig axeln och bara köra tills du är 55. Ja, så länge inte kroppen börjar gå bakåt så exakt. kommer jag fortsätta. Nej, exakt. Det är ju svinkul. Så. Exakt. Hur mycket har du tävlat tidigare? Jag gjorde min första tävling i 2011. Okej, Sen ja. så tog Okej. det egentligen några år innan man fattar vad hårt du måste dieta för att bli i form. Då. Ja. Ja. Så, och hard gainer tog sin tid att få på sig lite kött. Då. Då har du kört ett tag ändå alltså. Kört ett tag. Ja, jävlar. Nu känns det som man börjar få tillräckligt massa för att hävda sig någorlunda i klassisk fysik då, i alla fall. Ja. Ja. Så, Ja, Så det är fan vad kul. roligt. Kul. Spännande. Det är bara att gå och käka nu då. japp, Viktor får skicka vad jag ska käka så ska jag ha det. Jajamän. Men vi, Och jag då tar vi tänker, samma som jag... ja, exakt samma. Exakt samma. Och så har du salt med dig. Ja. Ja. Tänker du samma på vattnet också eller? Ja, jag tänker att klockan är ju 6 nu. Mm. Så försök sippa på ungefär 800 milliliter, 1 liter tills Ja. dess. Ja. Gör det. Beroende på hur du har gjort det hela tiden. Så här, har du druckit med måltiderna förut eller har du sippat mellan? Ja, jag dricker alltid med medan jag äter det. Ja, men gör det nu också. Ingen idé att fucka någonting. Så typ 600 milliliter till det, Ja. målet. Ja, men Så då kikar kör vi jag sen. så. Yes. Härligt. Dags att vinna imorgon. Ja, vi får börja med regionalen. Får se om det räcker där. Så Exakt. tar vi det därifrån. Stort lycka till. Stort lycka till imorgon. Ha det Tack så bra, mycket. vi hörs sen. Ha det bra grabbar. Ciao. Nu jävlar ska jag ringa Matilda och be henne skicka hit James. Just det, Erik. Hej! Du, ser du James där nere eller? Kan du be honom att säga att han får jättegärna komma och snacka lite skit i podden här uppe om han hinner och har tid. Welcome! Watch the chords. Hey, welcome. Pass this way. Yeah. Yeah, yeah. Yeah. You guys doing a live podcast? Yeah. Pretty much. Of course we Say are. hello to the people. Do I put these headphones on? Yeah. Right, where have you got up to in your conversations? Let's have a talk. Big man in the house. How you doing, guys? Good to see you all. Very good. Very good. Sounds very nice. Yeah. Right? It's very There's a good. little ambience in You the can background. speak even closer and you'll be like There's a full little radio. ambience in the background, little, you know, that nice subtle murmurs of the people that are registering. How's it feel to be back here? Good. Nice. How's it feel for you to be back in Sweden? I love it, man. That's why as soon as I hear that we're doing the event, obviously it is an annual thing. Yeah. I'm the first person to say I'm there. Yeah. Just because I feel really at home here. Yeah. You know, around the people, like we're all a family, aren't we? At the end of the day, I know a lot of people throw those words out there and say family, family, family. Yeah. But genuinely, like this is like that. Yeah. And everyone I turn and look at, and I can have a conversation with, and a decent one at that. And it doesn't even have to be about bodybuilding. No. You know, it can be about anything. So that's the kind of people I like being around. And already I've been able to talk to many of the people that have signed up for this weekend, have a good chat, and just connect. It's all about connecting, you know, especially when you're not competing. Like I've just done a couple of shows and I'm having a little break. So it's nice to fill the gaps in between with, Yeah. I suppose, giving back a little bit to other people. Yeah. You know, spend some time, talk, and Yeah. give them some enthusiasm, some motivation, and Yeah. share some words, really.
That's fun because that's one of the things that, I mean, that separates you from other like pros. You're very down to earth. Yeah, I try to be. I want to be approachable because Exactly. I've had it at times when I was a younger man and started my bodybuilding kind of journey as such, and didn't feel like I could approach people that I wanted to. That I was, people I had admiration for. I felt were unapproachable. Whether it be just the look on their face, or they genuinely were unapproachable. Fortunately, some of those people I've managed to turn it around and actually have good relationships with now. Yeah. But they would admit, in the peak of their bodybuilding, they were a little bit standoffish. Yeah. And I don't want to be that. I want to be someone that's open arms to people that are currently in this, so that they feel like they can talk to someone who's been doing it a long time and maybe feel welcome into this kind of, I suppose, industry. Yeah. It's about making people feel comfortable and enjoy. Like, why would you want to paint a bad picture of what we do? Exactly. Like, make people love it. Because that's how it grows. I remember I was doing a podcast this summer with a couple of guys from Sweden, and they were like, "Tell us, how is it to be with James?" Because I just share a bed with James. Because I just been at your house, for the film, and they were like, is he is he just like a normal dude? Like, do you say good night and good morning? I was like, well, yeah. Yeah, man, like everything, there's no difference between us and what you consider the regular kind of human being, I suppose. Exactly. You're just larger. Yeah, no, we wake up in the morning, you say good morning, you go to bed at night, you say good night, see you in the morning. Exactly. It's funny, isn't it? Because that was the bit that, I suppose, back in the day, with bodybuilding, what did make it kind of magical and mystic was the not knowing whether they are kind of human or not. Yeah. And now the people a bit more, especially if they're like myself who likes to be quite open. But the reason I don't mind that change is because we live in a different time. Yeah. Simply put, you can't hold on to the past. Yeah, exactly. And you can only do your best in the current environment to do what's best for the current environment. Yeah. And we live in a world where, right now there's a lot of conflict and I suppose just friction. And what we should really focus on is opening our arms and being welcoming and reducing that. Yeah. And that goes beyond bodybuilding. Yeah, I feel like that's why you are so likable as a bodybuilder on social media, but also here, people feel like they can connect with you and come to you and take pictures and stuff like that. Oh, for sure. And you know what? Those pictures are just as much for me as they are for them. Yeah. I walk away when I've had a picture taken with someone and I'm stoked that they took a picture of me because it means as much to me as them. The fact that they, wish to take time out of their day. I've done shows and you have these athlete meetings where people queue for a long time. And I couldn't think of anything worse than queuing for someone. And yet these people do it. So, the least you can do is be present for them. And at the same time, it feeds you such a positive energy as well. So it's a win-win. Yeah. It's an absolute win-win. Definitely. Yeah, have you eaten any good Swedish food? Not really, no. I'm kind of keeping it, kind of on point in a minute. Yeah, I'm going to probably jump up on the stage tomorrow, show a little bit of flesh, and then do the same Sunday. So I've been pretty strict since the Arnold's because I probably will go again later in the year. Right now I'm just kind of health phase, as they say. It's a really popular thing to say now, isn't it? Health phase. Yeah. But genuinely, it's kind of that. So it's just me making sure that my body just feels nice and fresh and my mind feels nice and fresh, that I feel motivated. I have energy to work on, the gym, on myself, on life, and not feel too, I suppose, spread thin. Because when you've got a lot going on at one time and you just you literally leave nothing in the tank, everything's just being emptied, and then you just end up feeling like you've got no energy. So right now it's just about conserving and getting back some energy. And it's funny because an event like this, actually, as much as it's a physical thing, it's more of a recharge because it's such a pleasant place to be. It gives you so much, right? Yeah, it gives you so much. It gives more than it takes. So, that's why I'm here. Yeah, I'm here to get the energy. Get the energy. Take the energy from everybody who's here and leave with it like I'm Cell from Dragon Ball Z. How is the new gym, by the way? It's doing really great. It's lovely. I love it. It's off to a really good start. Members are fantastic. I've met such a lot of people that I wouldn't have spoke to unless I had the gym. Yeah. Which is, again, another thing. It's like this. I can sit down and have a conversation with someone in our reception area and have a coffee and just communicate and just diversify myself because I'm learning things that I didn't know from other people who are a different person than me.
You know, if you're very much only around what you know, you never learn anything else. So it's quite nice to be around people that, although we share the passion of training and bodybuilding, they might come into the gym with a like completely different kind of background and history than I have. And then it opens up the doors for conversation, which allows you then to feel a little bit more fulfilled than just the same old conversations daily. So it's been great for that. It's like a social thing for me, actually. It seems like it's become kind of a, like from what I've seen, like a meeting point like that. Yeah, a lot of people, especially at the weekends, you know, like people drive quite a few miles to come and train at the gym. So it's fast becoming one of the hot spots for, you know, training on the weekend when no one's at work and stuff. So, which I think is cool because it's not really like central. No, it's great because it's kind of in the middle of... The good thing about it is it's in the middle of nowhere, but it's kind of like off the motorway. So people can kind of get on the road from whether it be Birmingham or Bristol or Cardiff, wherever it may be. They don't have to go that far really to get to us. So that's why it's such a good weekend spot. Yeah. And yeah, I'm just really proud of it. Like honestly, me and Jordan are just like having a great time. Yeah. Yeah, it's fantastic. And that's why, like I said, going to get you over at some point and steal you for a week if I can. Take you away from your current duties. Yeah, if I can, I'm going to have to ask you guys. Maybe you can join. Yeah, no, honestly, it'd be great to have like, you know, if you guys came over and you even did some content for your own stuff, like just, I don't know. Just I would love to see the gym. Yeah, different scenery, you know. And I would love to shoot you when you're actually working out because last time I was with you, you had just done your gynae surgery. Yeah, literally. So that's actually funny. Yeah, literally just did the surgery. I had a year off competing because of it. And, you know, there's a lot of anxiety that comes with that, knowing that you've got to get back on stage and you've had a year away. And that's why, you know, I suppose getting ready for the Arnold, I throw myself into the deepest end possible. Yeah. Like, I think that's good. What show to do after you've had gynae surgery? Let's go to the Arnold. Because I remember we talked about that and you were like, you really wanted to do a big show. Yeah. I don't want to go backwards in my career. And sometimes it feels like you can make, you know, you got to make the decisions wisely. It's like, I always say it, but it's like playing chess. You know, I could do a show that I consider one that, you know, no show's easy, and never say they are. It doesn't. Someone can turn up, but there's like a level of stock you feel that you have as a bodybuilder. It may be true, it may not be, but in yourself. So you're like, I got to be smart with what I choose and when I choose it, because my goal is to obviously raise stock. Of course. Yeah. And obviously an Arnold Classic, you know, you go there and it's your debut. This, for me, it's like there's nothing to lose. And if you come away and you know, you place in that top 5, which fortunately I did. You're on that stage, you get that picture with Arnold. For me, that's like a highlight of my career so far. Yeah, of course. You know, of course you want to do better, but I can certainly walk away with that and say that this season had some success to it already. Yeah. And it's a movement forward, because bear in mind, you know, at the Olympia, I haven't quite landed where I want to land, which is like that top 10. Yeah. And for me, the Arnold, having been 10 Olympians on there and I managed to land 5th, it kind of reassures me that, okay, so still hang in there because you can still do well. Yeah. What you're doing does work. Just, you know, time, patience, consistency, a few knocks along the road. Sometimes you're going to have a showing that isn't the best, but it doesn't mean it's the last showing. Because, you know, you're only determined by a finishing point or a failure if it's the last one you do, and that's where you stop. And you look like your best ever. So. Yeah, I think at this Arnold US, I think it was one of my best packages. I actually. think you nailed it pretty well. It was a pretty good look, considering, you know, it's self prep as well. Yeah, and the leg. Yeah, and I had a leg injury, so, you know, I've been working with an issue. It's like, it's weird. It's like a leg injury, but not an injury. It's like a nerve issue. Because there wasn't like a specific time that it happened. Just kind of creeped up on you. There was this one occurrence in the gym when I was on the hack squat. Yeah. And I went down and my knee went in a little bit, and I got this like weird shooting pain. Yeah. And it was from that day forward. So I obviously thought it was my knee because the pain was around my knee. Yeah. And then I had scans done, and MRI scans revealed no meniscus, no ACL, no damage, no extreme cartilage wear. So, you know, I'm still kind of going through the process of elimination right now, where I know the issue's stemming from somewhere else. Yeah. And I'm getting closer to fixing it for sure. It's good. I think it's going to be, I'm going to find issues actually in my hip. Yeah, I was going to say that because that's often like the hips. Yeah, because the second place I was decided to look was my spine. So I had like a lower lumbar spine MRI. Yeah. And it only revealed, you know, average wear and tear on a regular person who trains. So nothing that should cause any issues. So next one means I've got to go and get an MRI on my hip, but I'm pretty sure that there's just a nerve that's being a little bit impinged somewhere. Yeah. There's some pressure on it, and it's just causing some aggravation in that leg. So I've got a good team of people around me that really believe that we'll be able to resolve this quite quickly and get me back where I want to be. Because, you know, I looked good at the Arnold, but in my mind, I was walking into a battlefield with, you know, almost one hand tied behind my back. Yeah. So if I can approach a show with more confidence than I had at the Arnold and do, you know, even better,
Yeah. Fantastic. Cool. So that's the plan with bodybuilding right now. That's Maybe you should do that hip scan, because you also have a problem with your knees. Yeah, I had a problem with my knee, but it came from I'm very stiff around the hips and glutes, and so stretching the hips and the glutes have helped me a lot. You notice a massive difference. Yeah. Yeah. So yeah, like I say, hip. It's hip, the same word, hip. A lot of stuff stems from those hips. Yeah, it's true. So guys, if you've got bad knees, I'm not saying it is that, but check your hips. Check your hips. So how's things with you guys? What's been going on with you? Hips lot? don't lie like Shakira. Yeah, hips don't lie like Shakira. What's been going down with you guys? Well, what else been going on? Yeah, you probably just explained it before I got here. Probably told everyone what you've been up to, but I'm kind of interested. Well, like today or Just in general. in general? Well, I mean, you could. Should you start? Yeah. I can- What have I you can been up try. to? I'm just trying to expand my brand, SSN, from Sweden. Yeah, we're doing supplements. Yeah. Good ones as well. I'll vouch for you. Very good ones. Thanks for that. And yeah, we do our best Yeah. and trying to reach more people and have a good time. Yeah, all the while doing it, you know. Yeah. Well, Growing. we do it, we'll have a good time, yeah. Yeah, We do have a good time. Yeah. you do. No, and obviously it's definitely growing because I see it more. You do? Yeah, I definitely see that's it more. fun. I see a lot of the athletes like tagging and sharing on their stories some of the products you do. It's fun. 'Cause you've got quite a good range of products, don't you? Yeah. You have a few different things. Any notable products that people are really like keen on at this time? Oh, yeah, the isolate. Yeah, isolate is very popular. Is that because of like it's just like a great flavor and a good choice? Like Yeah. flavors? Yeah. It's a simple isolate, but the flavor is Like amazing. 10 out of 10. Yeah. What flavors do you do of the isolate? We got chocolate dream was like dark chocolate. Yeah, kind of dark chocolate with caramel. That sounds good. With Yeah. caramel, yeah. We'll hook you up. Come by the booth. Yeah, so you can't you can't beat just a good like dessert flavored Yeah. protein. And then Everyone's cookie weak for dough that. is also really nice. Yeah, cookies is good. No, that's great. I'm happy to see you guys expanding. Yeah, it's And I think big things. I think just keep going. You're obviously on the right trajectory. Yeah. You're good people, and you know what mission statement you have. Yeah. And that's it. Knowing what you want to do is half of it. Because you can only get somewhere if you know what you want to do. So Yeah, and true. it's cool seeing you. Like obviously, you're a good friend of mine, and I know that you would never invest yourself into something unless you believed in it. So Definitely. I know Elliot pretty well, and if he says something's good, and if he's behind it, then you can have my word that it's definitely good. So for sure, Appreciate that. yeah, man. I'll definitely come by the booth later and have a little look and see, sure. catch up and whatnot, and just Always. share some love. You're welcome. And it's fun. I think like a part of like why because like this year we've grown a lot compared to last year. Yeah. I think a big part of that is because, I mean, for those who don't know, it's just you and me working in the company. Yeah, we're two persons that works. See, that's It's incredible. a two-man job. I wouldn't even know. But no, right? Yeah. But I think a big part of it, like, because it's just me and you, and we're like, because we have the responsibility to do all these things on two people, kind of equivalents to us being very effective and very task focused. Yes. Yeah. Plus, we have fun. Also, you know exactly what's going on within the company because it's not like there's too many chefs in the kitchen. Exactly. Because when there is too many chefs and someone has an idea or an opinion or something, and someone might take a certain action and you don't hear of it till 4 days later. Exactly. Oh man, what are you doing? Like, I thought we had an agreement here on how we're going to approach this. Like, it's you two guys. You just sit down in a room, I suppose, and make decisions. And obviously, ultimately, Literally. you have the final say. Yeah. But it's great to have someone there that has sometimes a little bit of an external input. Because sometimes we get a little bit blinded when we're making decisions. Of course. Yeah. And obviously, you guys do. Especially you, Ellie. Like, you compete as well now. So it's a good measure of. How applicable are these supplements to someone who's actually in the process? Yeah, exactly. And And that's you've really competed for 10 years too. Yeah, Yeah, so I've done yeah. over 10 shows in 10 years. Yeah. So you've been like an annual thing every year. Is there something coming up for you next, or are you just focusing solely on the I'm brand trying to now? get him to do a comeback. Yeah, it's hard when you've got to juggle such an epic. It was 5 years ago now, so I think I'm done. Yeah. I love watching other athletes. Yeah, compete, get so motivated yeah, by that. Yeah. And also, you're an entrepreneur, yeah. and it's a good thing to be, especially in 2024. So Exactly. yeah, man, it's going to be a good year. And I'm a dog dad, and I want to be a dad in Yeah. future as well. So yeah. Yeah, and when that's the case, that's when you. From people, I'm not a dad yet myself, but the reason I'm not a dad yet is because I know that what will happen. Yeah. It'll become the most important thing in my life, Yeah. and therefore things like competing, Yeah. they have to take a back burner. Yeah. So all the while you have an ambition and a focus. Yeah. Get it done, and then also like with competing, if your mind's saying I want to have a family, then you're good because you're not selfish. Because not saying that everybody has a kid if you're competing is selfish, but
you're selfish if when you do have a child, that competing is still the number one thing. Exactly. And that happens a lot, and I see it. So, it's good that you put yourself in a position where you're like, you know what? I think my life, like I'm managing it right now, and it's the best time for me to do this. Exactly. So, again, I'm not experienced in that field, but can only speak from what I think. Yeah. And like when you feel like, I've accomplished the things I want to accomplish. For sure, because I think if I knew I was going to have a child, like if I was planning on it, I'd want to slow down some things. Yeah, like, obviously, yeah. I would want to be able to have time. Yeah, Because time is ultimately what's going to be the most effective contribution to your child's life. Yeah. Isn't it? So, definitely. being a present dad. Present, yeah. Yeah. And I say that because, I grew up without a dad. So it's like, I see it. It's very valuable. And I know when there's an absence of fatherhood in a relationship, it can steer children in a direction that's really difficult, or it's always going to be difficult, but they either thrive from it or they don't. And I would hate to think, if I wasn't present, that they could have had a better life. Yeah, because you always want to give your child the things you didn't have. For sure, right? For sure, emotional and material. Yeah, so. Yeah, absolutely. So that's why you focus on work, which is really important, because financial stability and having security is a fundamental thing. Yeah, and definitely. You focus on having some time so you can actually give emotionally to that child. So, yeah man. Now this is a totally different kind of podcast now. This is cool. Going in this different cool. directions. This evolved. Yeah, it's evolved. It's good talks. For sure. What's your plan for the rest of the weekend? You just hanging around here? Yeah, I'm here till Monday. I think we've got a cool product meeting on Monday at the offices, which I'm going to get involved in. So God knows what's going on there. Speak your truth. Yeah, man. So it'd be cool to be there. It's the first time doing that. And then I think we've got a meet up at Delta on Monday. Oh yeah. So obviously you've been there a few times. We've been obviously at Stark for a few days. We've got we'll just be in there daily basically now. Yeah. And then obviously the show's running, and I'll guest pose. Can't promise it's going to look epic, but who else is here? Looks pretty good. No one else turned up, so I had to come and do the work, didn't I? So, I'm really happy to come here and guest post. So, Samir's here as well. Might be joining you. Samir is, yeah. Samir was first down on the list. Then they asked me, and I was like, yeah, man, why not? I'll get a little pump and jump up there. So, it's always good for the audience, isn't it? They get to see some of their, pros. When you go to one of these shows, it's nice to have a professional or two just being present and doing some guest posing, because it's kind of an addition to the theatrics of it all. Yeah. Adds to the show. So. Oh yeah, definitely. And hopefully there's some motivation comes out of it for some people. They might be like, you know what, I can see a level of development these guys have that takes a long time. 100%. But they've done it. So if they've done it, I can do it. 100%. Yeah, for sure. Even when you go to shows and there's people that compete in the same class as you that are amateurs still, but are way better than you. Still, just that gives you tons of motivation. Absolutely. So, I mean, that's all it's for. It's not to put people off. It's to show where you can get, because we all started here. Every one of us that has made it to the Olympia or whatever it be, started on an amateur stage with an audience that was local and had a dream. It wasn't like you were born at 300 pounds. No. And it's not like you win every show you do. No. It's not like every show I've ever walked into, I've walked with it like I'm some genetic god. No. There's been a lot of hard work and struggle and a lot of losses. Yeah, but of course. Resilience in bodybuilding is the most fundamental part of it. That's the bit that I think is really exceptional and carries over again into other avenues of life. Just the not really wanting to give up at anything, just being stubborn. But it's a good thing sometimes. Especially with starting a brand, for example. Discipline. There'll be many knockbacks, but you'll be like, I'm not giving up. This is my dream. Yeah. So it just carries over. It does. Carries over to a lot of things. Yeah, it does. Really this turned quite deep. Yeah, really. I like this. I love it. Yeah, apologies if it's too deep at this time of day, but I haven't even had any caffeine. So imagine if we had some. If we get one of them down me, but no, it's just it's just nice to talk to other people that. I suppose actually more nice to talk to people that you don't speak to every day, because then you don't pre-script any You're not like, oh, I'm going to talk to so-and-so today about this. Yeah. So it's nice to walk into a conversation and be like, where are we starting? Exactly. So, yeah. So, man. Cool. Appreciate you guys. Appreciate you. Honestly. If you need me to pee off and get out of your hair, just let me know, because I'm not going to keep you all day. I don't know how long your podcast goes on for. You've been going for, 47 minutes in a minute? Ooh, I think so. Maybe an hour or so. Yeah, how long is your podcast? I think we're going to do it for maybe 2 hours. Oh, okay. Yeah. Maybe I have to pee though. Yeah, me too. Yeah. So maybe we we'll take a break. Yeah, a little break. You have other guests coming on?
Yeah, we've had like 2 so far. We'll see if nice. we spot any others. Yeah. We saw this one guy with like shredded glutes when he was just relaxed. So we were have like, to yeah, talk to bring the him guy. up. Just talk to him because his glutes are shredded. I He had love lost 12 kilos since Monday. that. Whoa, he came down hard for this show then. Yeah. Isn't that Tobias Hane? Oh yeah, it Is is. he competing? Do you know that? Isn't he up? Is he like a more known national? Like a guy I think he Yeah. did this show like 2 years ago, maybe. there's some good bodies here, man. Like I've been looking at some physiques. There's some Yeah. crazy physiques. You got pro hair. Oh no, that was the Christopher Berner. Yeah, they look similar. Oh, Yeah, I was they just do. thinking that he guest posed to me, Tall and bald. and they look very. Yeah, all of us are. Like, literally, that's what happens after you hit 30 years old. Hair falls out, and yeah, not everybody gets tall, unfortunately. But No, I probably won't get tall. yeah, but your hair's staying there, man. It's pretty thick. Yeah. So no, it looks like a good turnout here. There's like a queue and a queue on queue. I think this is the most athletes they've had. Yeah, I think they said so. Yeah, I got some insight on the information on numbers, and I think it was like more than before. So That's the always show's fun. definitely growing, which is great to hear and see, isn't it? Oh, they're showing Oh, the legs. shit. Let's see. Yeah, he's gonna compete. Yeah, he's gonna beat. That's a dry pair of legs there. He looks That's a good. dry pair of legs. I don't think you guys can see him through the camera because the camera is pointed at the weight scale. But Yeah. Yeah, there's a Yeah, little but leg. he had Um, sick legs. Yeah, there's a If you little know leg. who it is, it's Tobias Hane. Yeah, I think he's coached by Stefan Kinzel. I think so. Yeah. Stefan's cool, man. Yeah, it's So a good. little inside information there with Stefan. He's just started coaching me as well. Oh, Yeah, I nice. just teamed up with Stefan because he's such a good person, and Nice. I thought to myself, you know what? I don't trust many people, but I've known Stefan since about 2019. He's really nerdy, right? Yeah, and I love it. And It's like, perfect. Yeah, Yes. I'm a nerd myself, so it's kind of like I don't mind being with another nerd. Yeah, you are a true nerd when it comes to like training and stuff. Yeah, like I don't get too scientific, but there's definitely a nerdy nature to me, especially if you look at how I am with like games and stuff. Like it kind of carries over. But yeah, so Stefan's now taking the lead, and we've got some like plans possibly for later in the year. So we'll see. That's In fun, my man. mind, I'm like I definitely want to do something late in the year because I know I can get to the Olympia. Yeah, But I also definitely want to do the Arnold again because I've done one. yeah. I'm like I just want to go back there and improve and leapfrog over my previous physique. Yeah, of course. So the goal really, like a long-term goal for me is an Arnold win. I know it's a lot to ask, but you don't get if you don't do. And then the short-term goal is a show before the Olympia to qualify. Yeah. And that's that, I think. But we'll see. Whether that a show happens this year or not, that's down to Stefan. Yeah. If I get to a point where he's like, no, I think you're on a good roll, you're improving, why cut it short? Yeah. I'm not in a rush. I'm 35. I think I can go, if I look after my body, I can go probably till 37, 38. Yeah, of course. And there's a couple of goals I have that haven't been met yet. And That's I like the think they peak can be done. bodybuilding age. Yeah, when I speak to like Branch and guys like that, they're all like, man, when I was like 37, 38 is when my body looked its prime. Yeah, that's what I'm saying. Because it's not a sport where it's just based on performance as such. It's not like football where you're running around kicking the ball when you've got to be like really, I suppose, healthy and agile. This one's like, you can apply yourself in the gym and be smart. Yeah. And your body, as it gets older, just has a look to it that shows signs of maturity and density. Yeah. So The longer you do it, the It better. takes time. It takes it time. really does. It really does. And you see that in many physiques. You look at a young person and like there's a difference sometimes just in the level of the quality of the muscle. So it looks fresh. Yeah, like a younger Like muscle's new. quite poppy, like round. Yeah. And yeah, don't get me wrong, older muscles a little bit more withered, but it's withered with detail. Yeah. You look at someone's legs when they've been training them for 20 years. Like Yeah, Branch. of course. Yeah, like Branch is like, wow, look at all the little lines. And that's the stuff that actually unreal. gets you winning shows, I suppose, later in the... Like still. yeah, yeah, for sure. And he's retired. But he still looks crazy. And it's a Yeah. shame he's not here this weekend. He's, congratulations to Branch. His family's expanding. Yeah. He's had a son now, so he's obviously got his daughter Faith, and he's had a son. So, yeah, just a massive congratulations to him, Trish, because they're really good people actually. Like whenever I'm in Texas, I get a session in with Branch, and he exchanges some really wise words, and he's a mentor in many ways to many people. So he deserves a lot of respect. Yeah. And he is really kind, even He's though you might amazing. not think so. Dude, he let me touch his Arnold Classic trophies. He's like, pick them up. He's like, pick them up. One day you're gonna have one. And I was like, man, they're heavy. They feel good. I really want one. So now you can imagine how much I want one now. I felt one. I get you. Oh, dude, he's shot me in the foot now because now I have to get one. No, you But, have to. Yeah, amazing person. So, you got any travels going on this year, boys? Or are you just gonna be in Sweden for most of the year? I think we might have a couple trips. We have some plans. We do. Anything you can say? We talk about Vegas. Oh yeah, we're Olympia? thinking about going to the Olympia. Yeah. Oh, that'd be great. Yeah. So we'll see you on stage.
Yeah, that'd be great. That would But be awesome. before that, maybe one trip to Marbella. Yeah. Yeah, Marbella's a hot spot for now. Yeah. It's a good one to go to. Because we're kind of thinking about actually us three plus another guy, Yeah. like renting a place from like October, November to like April next year, and just live there and work Yeah, from why there. not? Like, I know, like, obviously, loads of people we know personally, they're here, like, spend time there because it's so good. Yeah, because mostly like the weather between those months are like shit. It'll keep you in, like, good spirits. And obviously, if you can operate everything from there, so be it, so be it. Just feel better when it's warm. Yeah. Warm, sunshine, vitamin D. Easier to take your steps. Yeah. I'm gonna diet on that period. Yeah. So it's gonna be perfect. Yeah, for sure. Way easier when you can go outside for a walk. Yeah. Because it's more, you know, walking on a treadmill is quite boring, let's be honest. Yeah. So if you can get some views and go outside, get some fresh air, one, you get the steps in, two, you get some fresh air. Yeah, and you like- have water. And you got water, you got like, Palm trees and stuff. yeah, and some good shops. Some good shops. So it's a good place. I've And food is cheaper. Yeah, I think I've only been a couple of times, so I have to go back. Like Spain. Yeah, trained at like that M13, which I Yeah. I actually trained there when it was still called Dorian Yates. Oh yeah, because he doesn't own it anymore. No, and I think he was like I don't know the coup, but like how it worked, but he was obviously like part of the gym for a while. He Yeah. still goes there a lot from my understanding. They have a good relationship. Yeah. I think things just didn't go that way, and it's just better doing what he's doing now. But yeah, you'll have a good time there, man. And Olympia, sure, that'd be great as well. And like I Yeah. say, hopefully I'm there, and I'll bump into you guys there as well. And then I'll come to you. Yeah, I'd love to have you over. Like I say, That's what we'll do. I plan on doing some. It's going to be quite like a content-rich year for me because It's fun. I'm in a position now where I've signed a contract with a company that allows me to have a media budget, which has That's never awesome. been something I've had before. It's always been me That's just good. like forking out and trying to make sure I can afford to do it, and if it's within budget. Now I have a budget to do media, so it just means I can have that reoccurring, regular Without schedule. having to worry. Yeah, and I can just be like, okay, so we are doing this many videos a month. Yeah. Get the YouTube rolling again, and That does a lot for you as an athlete, because I was with a company before, and now when I've come to SSN, we shoot stuffs like Like every week. so Yeah. good to do. It makes Yeah, you feel productive. yeah, and it does make my following being bigger. For sure, because they can see some. You create more engagement. Yeah, exactly. Reason to engage, reason to follow. Exactly. Because people love watching stuff. Like I'm like it. I'm on YouTube every day, and I watch a few people I like that aren't even in this industry. It's different industries sometimes. At the end of the day, content is king. Yeah. Especially And if it's good if content. you grow as a person and your followings and the company that's sponsoring Everyone, you will grow. everyone eats. It's like it does It's a give and everybody take. justice. Yeah, absolutely. It gives everyone a bit. So, especially when like you wish to you actually enjoy the supplements. I said like it's important that you actually like what you're taking and using. And if that's the case, then even more so. Yeah. Because then you don't have to. It's no force. No. It's just it's like with Gasping clothing. I just wear it every day. I don't even think about it. It's my wardrobe. No, exactly. And you never have to say put Gasp on for this shoot. Yeah. Right. I've got Gasp on. Like I'm wearing it. My socks are Gasp. Literally. You got underwear now too. Yeah, now too, like, right? it's only the only thing that's not Gasp right now is literally my pants because they don't have those yet. Yeah. So but if they were, they would be there. So They would be there. yeah, man. That's awesome. I'm glad to hear that. No, I appreciate it, guys. I'm going to have a drink and then I'll go catch up with the wife, see how she's doing. Cause Yeah, how is Janik? She's good, man. She's just chilling. She's having a coffee, so she's happy. As long as she's got a coffee in hand. My favorite Norwegian. Yeah, she's great. She's fantastic. She's like, the other half of me that's required in order to be able to function, I suppose. Yeah. If she's not around, I kind of malfunction. I'm a bit useless, really. So, no, it's great to have her here as well. And I've got a couple of friends actually coming over tomorrow for the shows to come see it. One of my friends that I play Call of Duty with, and he's a bodybuilder. He's competed last year and actually won his first show, second show, because he'd done a show when he was younger, but he looked really good. Awesome. So a couple of friends coming over. Okay. I wanted them to see it for themselves and just see where this can take you. Yeah. In time, like if you apply yourself to it and you're loyal to bodybuilding, then you can have these opportunities. Exactly. So yeah, it's basically just a way to show a couple of friends, stick to it, stick with it, stay motivated. It's not just trophies and medals; it's people and events. Yeah. So it's gonna be good. It's awesome. All right, guys. Have my drink and then go and see you. But it's See really you good to later. catch up, and I wish you guys all the best with everything. Guys, anyone listening from me, check out these boys, check out the SSN range. And I'm going to go and have a look after to see what flavours they got. We'll hook you up. Thanks All a right, lot. guys. Thanks a Appreciate lot. it, guys. Thank you. God thank you. bless. A big man with a big heart. Oh, always. Thank you. Thank you, guys. Appreciate you all.
Okej. Tillbaka. Nice. Andra halvlek eller? Andra halvlek. Det var ett väldigt trevligt samtal med James. Verkligen. Helt duktig på podda. Vilken grym kille alltså. Verkligen. Helt bra på podda alltså. Han är jävligt bra på podda. Han har gjort det där förut. Bra djupa samtal. Ja, det är den alltså. Men jäklar vilket inregg var... Det är mycket folk. Det är hur mycket alltså. folk som helst alltså. Kön har varit full i hur länge då? Oj, Det var ju ända ner nästan till 2 timmar. toaletterna som kön gick alltså. Ja, vi var ute och tog lite luft och så kom vi in igen. Det var liksom kö ner till lite trappan. Vad kan det vara? Det är typ 25-30 meter alltså. Sjukt. Så det är många atleter. Jättekul alltså. Många atleter. Så det blir nog en jävligt bra tävling där. Men de som kör söndagen, de reggar sig nu också eller? Ja, exakt. Det gör de. Jag tror att det här är alla atleter. Och det skulle vara runt 200 starter lördag, 200 starter söndag, tror jag. Sjukt alltså. Och jävlar. Det är många starter. Ja, det är många. Förra året var det bara 100 tror jag. Ja. Så det är ju fan dubbelt så många. Ja, kul att se alltså. Nej, men man har sett många bra atleter alltså. Många som är hårda. Verkligen. Där kommer han gående. Det är bra. Ja, man kommer vara helt slut efter den här helgen alltså. Helgen har inte ens börjat. Nej, jag vet. Jag känner redan helt fan, slut. alltså. Vi har bara värmt upp. Vill du ta en nap eller? Nej, men man känner sig lite slut i huvudet alltså. Ja, man blir det. Det är fan varmt här inne också. Någonting som är viktigt, man måste dricka vatten. Alltså. Ja, jag kom på det Glömmer också. man Jag, det, kan då är filma. det kaos alltså. Det är det, man glömmer det när man sitter så här. Jag har fan inte druckit något vatten idag, typ måste halsa. Helt bra ljud alltså. Nej, fan. Men jag måste säga att vi har släppt 2 avsnitt nu av våran Pumped Up podcast. Jävligt kul att se, det verkar vara rätt bra respons ändå. Hej Simon. Vill du slå dig ner? Kom, sitt. Nej men Du kan alltså, ju inte gå hallå. förbi utan att slå dig ner. Vad är det här? Berätta igen. lite om tävlingen. På med lurarna. Berätta för vad fan. som händer. Varsågod. Vad fan gör vi här då? Ja, slå dig ner bara. Slida in lite. Simon har ju gått och sparat in våran podcast här hela dagen alltså. Han har varit 20 alltså. Ja. Det är bra ljud också. Prata nära så blir det extra det är så här trevligt. krispigt ljud i de här. Ja, verkligen. Och man hör sig själv. Man hör sig själv. Och du, jag pratar så här jättenära. Det är svårt nice. när man hör sig själv. Alltså vad händer här? Det är hur mycket atleter som helst. Ja, det är någon form av rekord i år i alla fall. Kön har varit full i typ Ja, nästan 2 det är timmar. helt sjukt ut alltså. Ja, jag vet. Om man går dit bort. Vi var nyss ute och tog gluff. Vi kom in och bara, vad är det här? Jag var tvungen nu, jag sitter ju där och håller på med inregget. Ja. Jag var tvungen att gå därifrån för det är stockning där nere nu. Ja, det är helt sjukt alltså. Ja, men det är kul. Det är jävligt Kul att det roligt. växer. Alltså, Ja, som fan. om man ser till eran första tävling där, det var på våren va? 22 Det va? beror på vad man menar. Just det, ni körde Närmare ju mycket. ni körde hösten där, Better Buddy Challenge. Malmö. Alltså när vi drog ner och körde Malmö. Det var första exakt. Det var just det. första. Just det. Jag kommer ihåg då Johan som sitter i sekretariatet där nu. Vi körde ner gasbussen Ja. och då packade vi i princip hela tävlingen Ja. i den jävlar. gasbussen. Ja. Då åkte vi ner fredag morgon och sen så satte vi upp allt fredag kväll. Sen körde vi tävlingen på lördagen. Ja. Och sen packade ner lördag och så drog vi hem söndag. Men det är också så här, kollar man på den tävlingen som var oktober 21 och sen GP som var april 22. Det är ju ett jävla lyft mellan de 2 tävlingarna. Det är ett sjukt lyft, men kollar man på Malmö som första gången när vi gjorde det och vi hade hela tävlingen i en liten gasbuss. Och det var typ, jag kommer inte ihåg, det kanske var 50 atleter eller vad fan det var. Ja, men något sånt. Det gick ju skitbra. Ja. Men sen är vi här idag. Det är fullt med folk. Ja. Det är säkert 4-dubbla antal tävlanden. Och tävlingen är känd det är över mycket som typ har hela hänt. Europa. Ja, jag menar förra vändan när vi körde senaste tävlingen, då var det ju folk från 30 länder som ställde upp. Plus Just det. 30. Ja. Och jag tror livestreamen var det typ 90 som kollade. Ja. Så att jag menar, tar man det i paritet till Malmö. 90 länder eller 90 pers? 90 länder. Ja, jag tänkte- Sa jag pers eller? Nej, du sa bara 90. Ja. Ja. Nej, men tar man det och så jämför man det med Malmö Ja. så är det sån sjuk skillnad. Ja, det är ju galet. Gud, ja. Och det är ju så jävla kul. Och Ändå. Elliot, du körde ju här också. Körde i höstas. Ja, i höstas. Ja. Det var kul. Och det gick Jävla ju bra. jävligt bra.
Ja, jävligt bra. Har inte han blivit så in i bängen? Mycket större. Jo, vi sa det förut. Men vi behöver inte snacka om det för att alla säger det hela Alltså tiden. jag har hört det typ det räcker 18 nu. gånger idag. Det räcker. Ja, men alltså var det första när jag såg det. Jag tänkte, är det Elliots storebror eller? Ja, vi har inte sett sen typ september alltså. Ja, men det är sjukt bra jobbat. Ja, tack. Själv har man ju inte gått framåt någonting. Men jag håller ju inte på som ni gör och tränar. Nu har jag lite biceps kvar. Men Vasaloppet körde man i alla fall. Ja, du gjorde ju det. Ja, jag gjorde det. Fan, hur gick det då? Jävlar. Det var tufft som fan. 10 mil alltså. 9 mil. Jaha, inte det Det är 10? coolt att kunna göra det, alltså. Ja. Fan, Nej, bara men- 9. Det är någonting som vi inte skulle kunna göra i alla fall. Ja, nej, men jag trodde inte jag skulle kunna göra det heller. På skidor då? Ja, exakt. Ja, det är längdskidor. Vad fick du för tid? Det vill jag inte säga i den här Jo, podden. men vi vet inte om det är bra eller dåligt ändå. Så det... Men du Jo, kom i mål i alla fall. Jag kom i mål. Och jag kan säga så här. Alltså förrätt, det vill säga snön som man åkte på. Det var geggigt och äckligt som fan. Det var plusgrader så att det blir liksom inga spår. Och du När vill var gärna det? ha spår när du åker. Men vad hade du för valla på skidorna då? Ja, men det där Som kan jag du inte. Jag brukar körde, farsan har ju kört Vasaloppet för 25 år sedan. Ja. Så jag körde på hans gamla. Och det skulle jag ju inte ha gjort. Efter typ 2 mil så bröt jag ena skidan. Ja. Och då var jag tvungen att köra liksom på ena skidan och sen försöka med andra skidan att inte att den skulle gräva ner sig i snön i 1,5 mil. Och jag tänkte så här, fan nu kommer jag behöva bryta den här skiten. Då hade jag kört 1,5 mil, hade då 7,5 kvar. Men sen fick jag nya skidor och sen kände jag mig som Superman på de där jävla skidorna. De nya jag fick, de var nya. Jag körde farsans 25 år gamla som pajade. Ja. När var loppet? Mars. Ja, okej. Ja, det är inte ens länge sedan. Det är ju fan Nej. nyss. Är du fortfarande öm i benen? Fortfarande eller? träningsvärk eller? Ja, men typ. Alltså, okej. Det tog mig 9 timmar och typ 30 minuter. Oh, shit. Och då är man ute och kör non-stop. Visst, man stannar lite på olika typ så här, men stationer och tar någon äcklig bulle och dricker varmt vatten. Kallt vatten får de inte servera. Så man är lökig som fan när man kör det där. Ja, jag och sen förstår får det. man dricka liksom ljummet vatten. Hur mådde du dagen efter? Jag mådde faktiskt förhållandevis bra. Ja, jag trodde du skulle säga för jävligt. Nej, men det var ganska lugnt. Sjukt var dock typ så här, när man var klar med det här loppet, då slussas man sen till några gympasalar där man ska liksom duscha. Då ska alla duscha där. Jag har aldrig sett så mycket liksom tåludd i en dusch någonsin som där. Men när man väl kommer in där, och det är ju mycket, men det är ganska få som är i min ålder som kör, det är mycket äldre. Folk är så trötta så att då ligger det ju nakna gubbar bland allt tåludd och liksom får ligga med benen upp mot väggarna för att de är så jävla trötta och de liksom svimmar i duschen, och så får man springa runt där och liksom hjälpa dem när de ligger där bland allt ludd, nakenhet, jag försöker bygga alla är en bild trötta. av hur det ser ut. Ja, men alltså det är helt sjukt. Det är helt sjukt. det Och låter jag inte stod där och bara, vad supernice, fan alltså. är det här? Men man måste ju hjälpa folk. Folk liksom, alltså när man kört och hållit på så länge, man är ju helt slut. Ja, gud ja. Jag tror du bränner typ så här 10 000 kalorier på ett sånt där lopp. Ja, det är helt sjukt. Du kör... Ja, nu vet vi inte din tid, men vad var din tid? 9:30. Ja, du åkte skidor typ non-stop i 9 timmar. Ja, nej men det är hemskt. Det är liksom- terror. Ja, då har man ju råd att käka på efter i alla fall. Ja, men man får ju käka under. Jag tryckte allt jag kunde hitta. Jag köper det. Och sen mot slutet så började de servera chokladbollar. Och de tryckte jag Ja, de har som vissa fan. stopp där de delar ut liksom. Ja, Okej. men jag tänkte, det- vad annars hittar man på ett skidspår? Liksom. Nej, men alltså det finns inte så mycket annat annars. Man får de här torra bullarna. Som man Så här typ... frysbullar från Ica typ. Men det är inte ens någonting i dem. Det är bara någon jävla bulle som man får skölja ner med det här ljumna vattnet. Men rolig upplevelse. Kommer du göra om det? Jag tror fan jag ska göra den nästa år. Är det så? Ja, jag tror det. Fan, ska vi regga oss också eller? Nej, aldrig. Vi kör Team SSN, Vasaloppet. Det är Det vore chans. ju en cool grej. Vi körde ju vi var ju 5 pers från Gas på BB som körde. Ja. Så då körde man stafett på fredagen. Och sen så var vi några som körde Vasan på söndagen sen. Men jag tror inte att eran podd här handlar nog inte så mycket om Vasaloppet. Men det är ett trevligt tillskott. Det är trevligt att komma in på det också. Ja, det är det. Ja. Hur ser det Jag pratar ut lite allt bakom mig möjligt. måste jag slå mig ner där och hjälpa Uffe? Nej, ser ut att ha det under kontroll måste jag Under säga. kontroll. De ser jävligt koncentrerade ut. Ja, men det där är lugnt. Men om du känner att du har mycket att göra så är det bara att hoppa vidare. Ja, men det var faktiskt ganska... Får vi tacka jättemycket för att du var Tack här. för att du kom. Då hoppar jag Tack för vidare. din värdefulla input. Ja, kul att få sticka in lite. Ni får säga till om ni ska snacka med Vasaloppet sen. Det Ja. kommer jag. Ja, det hade Vi varit kör en Vasaloppet special. Ja, verkligen. Nice. Okej.
Nu har vi fan poddat på ett bra tag alltså. Jaha. Kommer Paul här. Kommer Paul också. Ja, man blir inte inbjuden så man får ju ta plats själv. Det är bara att köra. Men alltså, vad är det här? Jag väntar ju på att Viktor skulle det säga här går Paul, inte. sätt dig. Jag tänker bara, du poddar hela tiden. Du kanske inte vill podda. Det är ett annat sammanhang att få vara gäst. Ja, det är nice. Nu behöver jag inte tänka, utan nu får Elliot sköta hjärnan och så kan jag bara svara. Jaha, det tänker du. Ja, för du ska ju prata en del nu över helgen. Exakt. Ja, slit inte för mycket på rösten nu. Ja. Nej, Tyst. exakt. Kör en viskpodd. Hålla på den. Nej, men det blir en utmaning. Plus att Simon gjorde det bättre också att säga att det är många svåra namn och mycket mer atleter än vad det har varit de andra gångerna. Så att det gäller att... Man får inte ta ut sig för tidigt. Ska du slå en bikini-post den här gången också? Eller? Alltså, faktum är den att jag har tänkt att jag ska försöka hitta på något annat. Men jag vet liksom inte vad, för att den är ju bra. Men kan du inte dra en sån här spagat-pose? Det hade varit nice. Alltså en sidosplitt så här, du vet. Ja, gå ner på ett ben och hänga med andra liksom. Kan du gå ner på split? Ja, det är ju inte Jag har riktigt split, kunnat så det är... en gång i tiden, men i de här brallorna och idag Nej, så då säger är jag det- nej. Ja. Men Men en sån där kan du köra. Men när jag höll på med taekwondo då gjorde jag det mycket. Jag gjorde någon sån här mellan två stolar, Van Damme inspirerat också. Just det, du körde ju fan också taekwondo. Ja, men det var bara ett år. Vi är taekwondo på. Är det så? Ja, jag körde fan i 11 år alltså. Men det är klart, du är ju fan, Jag är ju asiat. Korean. Ja, det är asiat. Du måste ju kunna sånt. Det kommer ju Ja, med. det är sant. Det är liksom som att vara svensk och inte älska surströmming. Nej, Det är så här. Faktiskt. Lite så. Bra liknelse alltså. Är det någon av er som gillar surströmming? Nej. Nej. Rickard är ju helt Fuck, såld äckligt, på det. alltså. Jag vill inte ens se det alltså. Det är så jävla vidrigt. Varför äter man det? Alltså smaken är inte så illa, men doften, det luktar ju bajs. Jag har aldrig fattat grejen alltså. Jag tror att det hade varit en hit att göra en sån, alltså, en sån protein. Med smak av tala för sommar. dig själv. Surströmming. Den kan heta sommar bara. Eller så blir det en överraskning. Ja, nästa smack. Sommar. Ja. Sill och Alla surströmming. bara, så är det surströmming liksom. Surströmming, sill, blandning. Jävlar. Med bitar. Ja, exakt. Fruktkött. Ja, precis. Fan vad äckligt alltså. Men hur länge har ni kört idag? Alltså vi har kört lite omgångar, men vi kanske är uppe i 1,5 timme eller något. Ja, ungefär en och en halv timme. Mm. Ja. Ja, lite trevliga samtal. Några bra atleter. James kom förbi, det var trevligt. Ja, han satt här när jag dök upp. Så vi har haft lite bra konversationer. Ja. Måste jag säga. Nice. Ja, men grymt. Viktor då? Hur är det för dig att sitta på sådana här tävlingar och inte tävla? Det är både och. Man hade ju velat tävla. Jag är tävlingssugen här. Ja. Jag ska köra om 1 år. Men det börjar fan krypa och vilja köra hösten alltså. Ja, men det är det jag kan tänka mig. Just att liksom också sitta här nu och se alla regga och måste börja klia i fingrarna lite. Jo, men samtidigt det är skönt och det är roligt att vara här. För det är kul att träffa atleter och träffa folk. Och man har lite mer energi nu och socialisera sig. Just det blir en helt annan grej. Så nej, men det är kul att vara här. Skulle vilja tävla nästa år. Ja. Vilket Här eller? Ja, det blir här om 1 år blir det. 1 år ut alltså? Ja. Helst hade det ju varit ett halvår ut. Men jag behöver tid, fan. Nej, det ska bli kul den här helgen, men det är som vi sa tidigare att man blir väldigt trött av en sån här helg också. Man märker det bara nu när man varit här några timmar liksom. Tävlingen har ju liksom inte ens börjat. Man har 13 000 steg redan. Ja, riktigt så mycket inte jag dock. Men, nej, det ska bli kul den här helgen. Ja. Paul, har du några specialtips för hur man ska hålla upp energin en hel helg? Vad gör du? Det där är jättesvårt. Jag kraschar ju när det är klart. Det är det som är grejen. Och det är inte bara det att jag ska hålla energin för mig själv uppe. Jag ska ju ge energi till alla. Och det är det här att kliva av och på i det tempot är extremt. Det är typ som att du skulle behöva gå på posa så här 5 gånger i timmen. Och tricket är väl typ att aldrig slappna av. Lite. Alltså inte relaxa. Nej, men precis. Krux är att man gör det när det blir paus. Ja. Och då får man liksom bara hitta tillbaka. Och sen, det är lite fake it också. Det är som man får bara det är som när man tar studenten och ska hålla en jämn fylla från 8 på morgonen till 12 på natten. Liksom. Man måste ha konstant intag av energi. Så vaknar du bakis dagen efter och då ska du börja om igen. Ja, exakt. Så det är bättre att inte sova, man bara håller det. Så det är det du gör, du sover inte mellan lördag och söndag? Nej, exakt, han bara sitter på sitt hotellrum och bara nej, man går och lägger. Men jag menar med min krasch, den kommer nog mest egentligen när det är klart. Typ på söndag då är det så här, boom. När vi är färdiga, då stänger jag ner.
Och sen när jag börjar åka pendeln hemåt då bara Och sen när man väl kommer hem då är det liksom... Då sover man gott alltså. Och måndagen... Det är som när man stänger av en robotdammsugare. Ja, och måndagen då blir det ju en sån här nap som liksom Friberg här brukar ta. Bara... Exakt. Skulle ta en nap på en kvart, somna i 3 timmar. Ja, precis. Så ska det vara. Ja, exakt. Men jag tror att egentligen bara, jag vet inte, man får försöka bara balansera ut energin. Det är egentligen det man får försöka göra. Men det är svårt. Ransonera. Ja. Men sen är det bara att tänka att det är så många här som liksom... De lever på energin som du ger dem. Ja. Alltså det är, många kommer ihåg det efter tävlingen. Fan vad bra det var liksom. Ja. Exakt. Och det är det som blir lite så här jobbigt för en själv också. För jag vill ju att det ska vara energi hela tiden. Ja. Men problemet med att det är, så här, det är i slutet av dagen så är det liksom en fitness- och bodybuilding-tävling. Ja. Jag är van vid stand-up. Då ska man göra energi liksom. Ja. Men det är dels 2-3 timmar. Ja. Det här pågår flera timmar. Ja. Det här är ju då typ 2 dygn. Jag fattar ju att publiken efter 5 timmar inte bara yeah, kom igen, wow! Liksom, även publiken fejdar ju ut. Så att jag menar, ibland är det ju också när kliver en viss kategori in. Ja. För att vissa kommer ju få värsta scenen där det bara brinner, speciellt typ efter paus. Ja. För då är det så här, kom igen och så får man igång alla. Men sen blir det liksom upp och så ner. Och... Ja, för sen när de är trötta då blir det väl den här liksom att du bara, kom igen, alla jublar skithögt i 3 sekunder, sen bara knäpptyst. Ja, men lite så blir det ju. Och det är lite coolt när man ser också folk som på riktigt gör någonting av sin posing. Ja. Då behöver man inte säga något. Nej. För då reagerar publiken direkt. Typ när någon leker med takterna och sådär. Då bara Ja, det är klart. Så att det är också, tror jag, ibland... Det tror jag något som man inte ska glömma heller när man tävlar. Att komma ihåg att du ska upp och liksom göra show. Inte bara, nu har jag några sekunder att visa mig. Utan du kan uppträda nu liksom. Och verkligen 100%. Släppa loss. 100%. Och det dyker ju alltid upp några under året som verkligen gör en fet grej. Och då vaknar ju alla. Ja. Så att... Stiger man ut också. Vi hade en hösta som gjorde det till exempel. Elliot. Det var jävligt bra. Ja, bra. Ska bara vara ännu bättre nästa gång. Ja, det kommer bli fint. Ja, men det är ju postmaster. Är det många som har frågor om tips? Nu? Idag typ? Nej, idag? Nej, du är bra fan imorgon om du vet vad ska jag göra. Sista minuten. Jag ska bygga ett fritt program åt dig. Jajamän, det ska vi göra så. Lösa. 2 stycken. 2 stycken, ja. 2 olika en låtar. på lördagen och en på söndagen. Jag har klurat lite på det där. Tror du kan göra något bra. Det är bra. Jävlar. Det blir fett. Det är bra, det gäller att börja i tid alltså. Ja. Det är sista veckorna vill man inte hålla på med det alltså. Nej, då är man så död. Så börja i tid. Men Rickard, jag tänker lite på det nu, för du har ju snackat nu om comeback senaste veckan. Jag har inte pratat om comeback. Den här frågan dyker ju alltid upp. Alltså. Elefanten i rummet. Nej, men skämt åsido, hur känner du någon gång när du är på de här tävlingarna att fan, det vore kul att kliva upp? Inte comeback, men bara det hade ändå varit roligt liksom. Alltså säg att du hade varit fortfarande liksom hållit på. Hade du såklart jag hade gillat det, och så hade det varit så lätt som att bara trycka på en knapp och hamna på scen. Då hade jag gjort det alla gånger alltså. Ja, jag tror det hade varit mer om du hade kvar fysiken kanske. Ja, det är också såklart. 100%. Så är det ju. Subtil diss där från Viktor, men vi fattar. Men vi tar det sen. Vi tar det sen. Det här var sista avsnittet där Viktor är med. Kickad. Ja, verkligen. Nej, men vägen dit är ju lång liksom, så att det vi skippar det. Vi skippar det. Nej. Mycket bra. Ska vi gå ut på det eller? Ja, jag tror det, tycker jag. Den obesvarade frågan. Exakt. Så det här avsnittet, vi rullar fortfarande. Det här avsnittet kommer ut ikväll. Yes. Vi kör en direkt ikväll. Och ser ni oss imorgon och på söndag. Vi kommer stå i montern. Vi kommer gå runt här också. Så kom gärna fram och hälsa. Snacka lite skit. Ja. Så hörs vi då. Ja. Det är bara att komma och hänga i montern. Köp kosttillskott om ni vill, det kommer vara bra priser. Köp en bild med Friberg, 100 kronor. Kom bara häng, ja precis. Nej, 2 lax om ni vill att de ska posta på bilden. Naken. Nej, men spana in våra monter. Jag tycker vi har gjort ett bra jobb med montern. Måste säga monter, så att, jag måste kolla. Prova samma smack ställe för som fan. sist. Kom och prova smack. Jag ska kolla. Kom och prova smack, exakt. Vi säger så. Yes. Det är vi. Tandberg. Tjo. Tjo.